Upiv nummer 21. Tre positiva heltal större än 1 har produkten 210. Undersök hur många olika kombinationer av tal det finns där detta gäller. Kommer ni ihåg eran... vad heter den då? Primfaktorisering. Så vi kan göra det. Så att vi ser vilka kombinationer vi har. Så att vi har 210 där. Så har vi 21 gånger 10 där. Sen har vi 7 gånger 3 och sen 5 gånger 2. Så vi kan kombinera allt den där. Vi kan börja med 210. Vi kan kombinera med 21 och 5 och 2. Den är en kombination. 210 kan vi börja med 7 och 3. Och sen har vi 10 där. Bra. Och sen 210. Då har vi två kombinationer nu. Då har vi, kan vi börja med 7 och sen 15 och sen 2. Alltså 7 där nu då. Och sen 15 gånger 2. Det är bra. 210. Ni kan titta om ni har. Då har jag 6. 6. Alltså 3 gånger 2 är 6. Och sen 7 gånger 5. Det är också 210. Nu har jag 4 kombinationer. Då har jag använt 6 nu och 15. Och det finns 14, 3 och 5. Alltså 7 gånger 2 är 14 och sen 3 och 5. 210, hoppas jag hittar en till. 7 gånger 5 är 35. Och sen har vi 3 gånger 2. Om ni kan tänka på mer kombinationer, hoppas jag att det finns mer, men jag tror inte det. Ja, det finns inget mer. Det kan jag inte se mer i alla fall. Och det skriver jag 6 kombinationer. Så.